stärka barnens juridiska status som brottsoffer. Nora Håkansson, Feministiskt initiativ. Vi vill förändra föräldrabalken så att den istället för att skydda föräldrar skyddar barn. Och vi vill till exempel att en förälder som utreds för sexuella övergrepp mot barn eller döms inte ska få umgås med barnet. Och att också om en förälder har kontaktförbud till andra föräldrar så ska de få umgås med deras gemensamma barn för att skydda barnet från att utsättas för våld, övergrepp eller att bevittna våld i hemmet mot till exempel andra föräldrar. Men vi ser också att det är en mycket större fråga att jobba och förebyggande för sexuella övergrepp. Till exempel så ser vi idag att Sverige och Europa stänger gränser, vilket gör att flickor tvingas sälja sina kroppar eller utsättas för fruktansvärda övergrepp för att komma in i Sverige och Europa. Och då ska vi ändå komma ihåg att söka asyl är inget brott, det är en mänsklig rättighet. Men det är ju ofta så att man behöver kombinera, vi kan ju inte ha hur många ministrar som helst. Och lite grann sådär också som du sa, det behöver, eller som flera av er har sagt, det behöver ju genomsyra flera områden, så är det ju. Feministiskt initiativ är positiva till en barnminister eftersom att barn och ungas rättigheter kränks dagligen och att vi behöver lyfta dem här ännu mer i regeringen. Men vi ser också att det är en väldigt stor poäng att ha en barnminister som har förankring i gruppen barn och unga. För om vi ser till exempel vilka som diskuterar barnet idag, eller om man bara kollar på den här panelen, så ser jag att medelåldern är ungefär 40 och det är så gamla som mina föräldrar är. Och att jag var liksom i skolan senast igår, medan de som jobbar med barnrätt i regeringen och riksdagen idag inte har varit i skolan på flera decennier, och att det därför ger de som är barn och unga en helt annan ingång i de här frågorna. Så vi är positiva till de barnminister, men ännu hellre en mer förankring i gruppen.